Amen, hallå på er! Idag fick det bli soufflé med grönpepparsås. En helt fantastisk godhet. Och vad är då soufflé? Jo, det är kött från suggan. Alltså en äldre gris. Och det som brukar vara i restaurangen är att man kan skriva rätt mycket olika saker på det här. Alltså krögarfilé och restaurangfilé och fläskfilé och kalvfilé. Men det är ju liksom suggafilé eller soufflé. Det är vad det är. Så, det första vi ska göra nu är att vi ska öppna upp alla förpackningar och tömma ut all köttsaft. Så de här får ligga och dega länge i hålkantinen så vi får bort så mycket köttsaft som möjligt. Ja, då när det är från suggan så är ju köttet lite äldre och då kan det ju vara så att den både luktar lite mer och även smakar lite mer gris. Men det är ju absolut inget problem för det är ju vad det är. Så att har man svårt fört, då kan man ju köpa fläskfilé och det funkar ju precis utmärkt då också. Men soufflén är lite billigare. Så där, då när köttet äntligen är upplockat och klar, då kan ni liksom börja putsa bort det ni inte tycker om. Ofta så är det kanske lite senor och fett man inte tycker om. Hemma däremot, i min familj, då måste man putsa bort varenda liten grej för det får inte finnas någon liten fetthinna eller liten klump någonstans. Allt ska bort. Men här är det ju buffé, så här kan vi bara tuta och köra. För det är just det. Är det så kan vi bara ta så många bitar man vill och äta tills man är nöjd. Och det är ju det som är så underbart med buffé. Så då tänkte jag, då kommer vi inte skära bort så mycket här. Utan vi kommer bara som sagt köra på som vikingar. Det enda man behöver tänka på är att tar man inte bort lilla silverkanten här så kan köttet bli lite torrt. Så att kör gärna på lägre temperaturer så får ni köttet saftigt och gott. Och som vanligt, tycker man inte om det och inte vill ha det, plocka bort det. Och som vanligt, stek köttet till önskad färg. Så ni blir nöjda, så har det ju alltid varit och kommer alltid att vara. För alla vill vi ha olika. Vissa vill ha väldigt hårt stekt och andra lite lättare. Som min familj. Allt ska vara lättstekt. Då är det som bäst tycker de. Och så kan det vara. Här finns det inga regler på hur man vill krydda köttet, utan kör det ni tycker är gott. Ibland räcker bara salt och peppar, men vi kommer mata på med rätt mycket som salt, peppar, paprika, chili, cayenne, vitlök och rosmarin. Det är väl god fin blandning och det kommer vi strö mycket på köttet så får det fräsa lite kryddorna. Man ska vara lite försiktig med att fräsa vissa kryddor för det kan bli lite bränd smak med vissa kryddor. Blir lite bättre om man steker dem. Har ni någon så här god variant av fläskfilé ni tycker jag borde göra? Skriv gärna. Det finns jättemånga härliga fina varianter av dem. Jag gillar ju de som man fyller på olika sätt. Och lindar och kör i ugnen. Det blir alltid så brutalt gott. Så nu när vi stekt upp alltihop. Då är det bara dags att lyfta upp allting. När man fått den perfekta färgen. Så man är nöjd. Då är det bara att börja kötta på. Nu har vi tagit upp allt kött och då kan vi börja med såsen. Så vi ska börja ta i tomatpuré. För det tycker jag passar perfekt i den här grönpepparsåsen. Efter det ska vi ju självklart ta i gul lök. Kör gärna charlottenlök, är mycket godare. Och självklart rödvin. Ni känner ju mig, vin ska alltid vara med i mat. Det blir som godast då. Oxfond funkar kanonbra, lite köttig smak. Och sen vatten. Det här ska ni helst låta koka en stund som en liten buljong, men jag kommer ju tuta och köra på direkten. Så vi kommer dra i mjölk. En hel del mjölk. Det blir ju så. Man behöver spela ut med rätt mycket mjölk. Kör bara grädde och crème fraîche. Det blir mycket godare. Grädde, såklart. Lite grädde kommer vi även ta i också. Det är härligt när man kan ta i lite mer grädde. Efter det, då ska vi ta i Dijon-senap. Senap tycker jag gör väldigt mycket. Helst den franska senapen. Den är ju så god. Älskar verkligen Dijon-senap. Man kan köra en kornig senap också. Det funkar jättebra där med. Kommer ta i salt.
Och sen har jag malt egen grönpeppar. Alltså hela grönpeppar har jag malt. Det blir lite härligare och lite bättre smak att mala egen. Så! Perfekt och klar. Vispa runt allting ordentligt. Och så värmer vi upp den här. Och så kommer vi reda av den med majsena. Tack vare att det är lite mer mjölk så måste man ju vara lite försiktig. Så man inte får den att börja koka, för då kommer den spricka och skära sig. Det vill vi absolut inte. Så man ska reda av den precis innan det börjar koka. Och sen ta bort den från plattan så att den inte börjar koka. Då är det kört. Sen när jag fått den perfekta smaken på såsen, då är det bara att börja hälla upp allting. En lätt, simpel och väldigt god sås. Som många uppskattar. Så, nu kan vi äntligen börja med köttet. Och här ska man ju helst köra köttet väldigt långsamt i ugnen. Så att det får bli saftig och god. Men här, tiden springer iväg så vi fick köra lite hårdare. Så vi kommer köra på 160 grader. Och typ 20-30 minuter. Och få en innertemp på 60. Och det är ju för att den kommer gå upp en 7-10 grader. Men här ugnen är ju lite konstig. Men man ska alltid se till att låta den få vila en 10 minuter, en kvart. Och det är ju för att inte köttsaften ska rinna ut. Den här ugnen är ju lite konstig. Så att den värmer ju väldigt, väldigt ojämnt. Och det är ju lite tråkigt. Men så kan det vara. Alla ugnar är ju olika. Och det är ju så att märkte jag av det här nu. Att jag skulle kört det lite mindre. Kanske på 55-50 grader. För köttet vart ju rätt så klart ändå. Och jag har varit lite chockad. Men så är det ju. Det kan ju vara så ibland. Men det är ju det som är meningen. Man lär sig. Köttet kände jag också. Behöver ha lite mer. Det smakar ju. Gör ju. Men behöver vi ha lite mer kryddning. Så vi kommer ju krydda upp det här lite till. Såklart. Det är ju smaksak vad man själv gillar. Men jag tycker att det ska smaka lite. Så på en skvätt krydder så blir det kanonbra. Och jag tänkte också även att det ska ha lite mer vätska. Så vi kommer dra i lite vatten, kalfon, tomatpuré och rödvin. Så vi får liksom suga åt lite. Och självklart kommer vi köra lite champinjoner till den här rätten. Det är ju så gott med champinjoner. Så här kommer vi kvarta ner lite champinjoner. Och så fräsa en liten stund i bordet. Det skulle det vara så att ni vill ha en riktigt saftig god fläskfilé. Då kan ni nattbaka fläskfilén också. På typ en 54 grader. Sen låter den gå hela natten. Och sen bara skär upp den lite försiktigt på morgonen. Och kanske fräsa en liten stund i stekpannan. Sen bara tugga i sig. Det går ju att väldigt saftigt och gott. Det beror på hur mycket tid och energi man vill lägga på all mat. Sen när ni fått den perfekta färgen på svampionos. Då är det bara att börja lyfta upp allt det här. Så kan vi garnera det här på köttet. Så blir det perfekt. Jag älskar champinjoner. Helst från skogen. Alltså om det är trattisar och kantareller och sånt. Stek potatis i den här rätten blir det. Och nu smakprov. En väldigt lätt, simpel rätt. Men som alltid, ta hand om er. Ha det bra och hoppas vi syns snart igen. Och bon appétit på er.